Nu har Täby beslutat om en ny klimatstrategi med tre fokusområden. Och vi ska också inventera kommunens utsläpp. I Täby har vi arbetat länge med miljöfrågan. Vi har bland annat minskat våra utsläpp med 50% sedan 1990. Vi har också arbetat mycket med att rena vårt dagvatten genom dagvattendammar. Täbys klimatstrategi lägger grunden för att Täby ska nå klimatmålet 2045. Det ska också visa på hur de kommunala egenregiverksamheterna ska nå klimatneutralitet före 2030. Kommunens koldioxidbudget ska också utvecklas som ett hjälpmedel för att nå de här målen. Det är en vision utifrån hur vi vill att det ska vara. Jag tror att många företagare känner igen sig och vet med sig att man redan arbetar på det här sättet. Och vi hoppas att den här strategin ska kunna vara en inspiration. Klimatstrategin har tre fokusområden. Det är hållbara transporter, det är biologisk mångfald och det är hållbart vatten. Vi ska också satsa på information och kommunikation. Det ska vara lättillgängligt för alla Täbybor att kunna följa vårt klimatarbete här i Täby kommun. Det viktiga arbetet med miljö och klimatet fortsätter i Täby för att vi ska uppnå de nationella miljömålen. Vi ska även göra åtgärder som ger mest nytta för varje skattekrona och för miljön.